Här är det så vackert. Bratthedens badplats, Ramnäs. Väldigt, väldigt vackert tycker jag. Slår Sanda faktiskt. Det slår Sanda för att här är det liksom, går det runt hela vägen på ett annat sätt. Och är så enskilt mysigt. Sådär. Man är helt ensam och det är så underbart härligt. Ja, just nu är man ensam. Vi är ensamma här. Det är inte en enda människa nu. Ja, myggen finns inte, är inte här direkt heller. Det är helt otroligt. Vi var rädda att det skulle vara mycket mygg nu när de säger det är myggtider. Och vi var ute igår på myggvandring, till att säga. Fågelvandring, och det var för mycket mygg och det var fruktansvärt med det. Men det var roligt att vara och såg fåglarna och se, eller se fåglarna, höra fåglarna och vara ute och gå och sådär. Men jobbigt när det var för mycket mygg. Så är det ju. Men nu idag så ser jag ingen mygg här, och även det är skog här och vatten, och ändå liksom att det inte är så mycket mygg alls. Jag är väldigt förvånad. Så det är olika på olika ställen, men värre på Björnen som sagt. Där var det tjockt med mygg. Ska man zooma lite här för att se hur långt. Min kamera är lite rolig att den vill inte zooma så bra alla gånger. Men jag tror att det går ganska bra nu. Här är någon som bor. Ser ut som ett riktigt häftigt hus här. Tycker jag. Läckert. För att de bor så här. Precis vid vattnet så här. Jättevackert. Mm. Vi ska se hur långt jag kan, hur närma jag kan komma. Det är svårt att hålla stilla kan man säga. Men åh, vackert hus det här. Precis i vattnet så här. Ja, ljuvligt. Det här är ju som en sommar ska vara. Och det här är ju fantastiskt. Det är slutet alltså, av maj och början av juni nästan. Alltså det är 31 maj och det är så här varmt och underbart. Det är ljuvligt, det är fantastiskt. Och vi hoppas ju nu att sommaren ändå ska vara fantastiskt härlig också. Att det här inte bara är sommaren utan det fortsätter. Det är det vi hoppas, men det ska det göra. Absolut, det tar vi. Det säger vi. Ja, som du ser här så blir det lite sådär att solen är så stark och det liksom blir inte det bästa ljuset i kameran. Som sagt, kameran är inte tillräckligt bra för sol, ja, när det är sol och sådär mot ljus och så. Men ändå är den väldigt, visar hur vackert det är här tycker jag. Och ja, ljuvligt, underbart. Så. Visst är det härligt här alltså? Ja. Ljuvligt. Oh, att vi kommer hit. Liksom, att vi hittar det här stället tycker jag var kul. Som sagt, det är alltid roligt att vara på nya ställen. Som man säger. Är det? Mm. Ja, ljuvligt. Så vackert. Sen kan man zooma lite här också. Det är det jag tycker är vackrast, att det sträcker sig så här runt hela så långt. Så här. Jag älskar skog och mark och natur och ja, vatten och liksom det här är när man får vara så här i mitt liv. Det här är livet alltså, tycker jag. Så det är fantastiskt. Yes, det här är. Oj, nu åkte den. Hej, hej! Så, nu så ska vi ta lite fler bilder och sen blir det att röra oss hemåt igen. Men fantastiskt vackert, underbar kväll. Ja, härligt. Hej då!